Mm. Gör nu bara. Jag håller på. Håll mina. För du sparkar dig framåt. Det där måste stå åt andra hållet. Jag har gjort det. Får ställa lite för den filmare. Mm. Nej, bort. Den här. Det här är respekt. Vad var respekt? Det där. Nej. Inte riktigt va. Kickback sa man ju i bilen. Välten sen vända tillbaka. Ja, det är skitseppe. Men det går. Det är konstigt att alla går sönder. Vi bara stampar åt det. Nu kommer det inte vara moln på ett tag, eller? Det går inget bra nu när de flyger moln. Det är så moln. Kör lite Ronny Mullen-trick igen då. Det kunde du. Det kunde jag. Bra den. Vad hatar du det? Först jag vet. Jag ser mot fötter dem. Ja, det fick med på film i alla fall. Tack. Det är nu, det är sjukt. För att han filmar. Ja, det måste vara det. Vad sur. Va? Vad sur du såg ut. Ja, det är sur. Oh. Ja, nu får du testa och grinda lite. Ska jag det? Ja. Jag kan inte ens bli ut med sådana som är tack. Jo, du ska få en något. Hoppa! Tack. Du hade kunnat göra Rodney Mullen-trick där ju. Nej, landa ju. För det är så jävla stöt. Jag kommer att hoppa av. Du är arg nu va? Nej, jag blir trött på mitt liv. Oh. Jävla ful. Jag går inte att landa normalt. Är du arg? Va? Är du arg? Lite.
Den ska jag testa sen. Casper flip. Det är minen. Jag fick inte med minen. Det här tricket har inte gjort bättre länge, så det blir inte så. Impossible då. Kameran rullar. Ja, impossible. Ja, gör den när du kommer dit. Okej. Okay. För det blir bäst där borta. Den är ju inzoomad eftersom det är HD. Vad gjorde jag innan då? Jag kunde göra trick från det. Kallt blir det, men det blir varmt, jag förstår inte.